Tjena allihopa! Välkommen tillbaka till Lego Fortnite Survival avsnitt nummer 5. Läget, Vickan? Nu är det bra, själv. Tjena, du ser alltid så fokuserad ut. Kan du sluta sitta med tungan ute? Nej, men jag håller ju på att forma här nu. Allihopa, förra avsnittet så var vi ju borta i öknen och fixade massa grejer. Så idag ska vi upgrada våran bas, vi ska bygga nya grejer och sen så ska vi fixa charms nu. Så vi kan börja röra oss mot det kalla området. Så det första vi gör nu är... Nej. Det första ni gör nu är att gilla den här videon, kommentera mer Lego, dra en kommentar, dra en follow, dra en sub, allt det där. Så ska jag fixa så vi kan upgrada våran village. 15, 15 och 20, så jag ska fixa det vi behöver nu. Vi tar med oss den, och sen ska vi ha med oss plankor. Vi tar med oss den, och sen ska vi ha med oss Nootroot. Lade vi det här, eller? Nootroot, japp. Kolla nu när vi levelar upp nu, så kommer vi kunna anlita en, så kommer vi kunna fixa så, en, så att en till kille kan bo här. Boom! Vad är nästa level up? Granit slab, så vi kommer kunna level upp en till level sen med. Granit slab får vi när vi har byggt den här gem cutter. Så jag kommer dra tillbaka hit nu. Kommer lägga in den här. Smack. Kommer gå hit, den behöver vi inte just nu. Och sen nu ska vi kolla vad vi kan bygga. Viggan, Nootroot och marble. Nootroot och marble. Nu kan jag bygga något nytt här. Stonebreaker, Viggan. Jag kan bygga den här. Boom! Marble slab och granit slab kan vi göra här. Och sen så ska vi bygga en... Vi ska bygga en gem cutter nu med. Så nu kan vi göra marble slab. Vi ska kolla nu, YouTube, vad vi behöver för att uppgradera till nästa nivå här. Var det granit slab eller? 30 stycken granit slab. Det kan jag ju lösa. Så då springer vi hit. Vi lägger tillbaka det här så länge. Då tar vi med ett slab. Sen hur många är det per slab för att få en sån då? När man lägger in en granit slab, så lägger man in den, så får man eller en granit ger en slab, så det är nice. Gör vi så. Fixar vi 50 slabs, jag ska fixa våra nya sån här grej till oss med nu. Rough amble, marble slab. Nu ska vi se här. Jag och Viggan ska även fixa denna nu. Cool headed charm. Så vi behöver silk thread. Nej, vänta. Silk thread behöver vi. Vi ska se nu så jag säger rätt. Silk thread. Nu ska vi se silk thread. Nu ska vi se YouTube, nu kommer vi kunna bli kallade med. Silk thread, och så behöver vi marble med. Så, nu ska vi se. Om du kommer till mig nu, Viggan, så ska du få den här cool headed charm. Nu får du gå ut lite, älskling. Jag kommer göra två stycken var. Ja. Ja, då får du sitta still, älskling. Nu är Ella här med, nu är vi så här. Boom, boom. Yes, kom till mig, Viggan. Man kan bara ha en cool headed charm, så jag gjorde två för mycket. Det var ju dumt. Eller? Nej, där. Nu så det. Så den ger fem. Så denna ger mycket mer sköld. Och mycket mer HP. Och jävlar! Okej. Om du kommer till mig, Viggan, så får du två stycken. Så ska jag bjuda in något till vårat hem nu. Va? YouTube, nu ska vi bjuda in henne, så nu uppgraderar vi massa här. Vänta nu. Har vi sängar där? Var är du, Viggan? Det är något som låter där borta jättemycket. Det händer någonting här, Viggan. Ja. Kolla! Kom fort! Vad är det? Hur fan ska vi kvätta? Har jag trä med mig? Vad är det där för någonting? Det är någonting med massa gubbar. Det är en kista uppe på. Ja, kom. Vad fan är det där? Kolla nu, Ella. Var försiktig när du går på saker. Vad är det där för någonting? Vänta. Kan vi bygga upp där eller? Ninjago-updaten? Vänta lite nu. Nu får du vänta lite. Älskling, vänta lite, älskling. Det är någonting där uppe vi måste hitta. Vänta lite nu. Vänta lite här nu. Är det Ninjago-updaten allihopa? Nu kommer jag bygga upp. Bygga upp igen. Kör. Vad fan är det där? Det är en sån stor boss nu med som kommer hit. Det här nu. Vi måste bygga golv. Vad har vi golv nu? Jag bygger. Vilka jag bygger? Jag ska inte. Nej.
Mina matches där igen. De dansar. Ni. Vad fan är det här? Vad fan är det för någonting? Vad är detta? Får man också? Kan man slå dem? Nej, alla dansar. Va? De ropade något när jag dansade. Såg du? De droppar något. Vad droppar de? Det är här nere. Oj! Ja, det var inga supergrejer i alla fall. Jag fick upp. Här är dina sådana. Här. Nej. Lägg på dem som charms nu. Vi kan inte döda bossen. Jag vet inte ens vad vi fick för någonting bra där. Det där var ju bajs i alla fall. Kom nu så ska vi fixa våra nya grejer igen. Så, här har vi de här slabsen. Nej, lägg in det du. Alltså, nu får du bara leta själv var saker ska ligga. Du får gå runt och titta nu. Nej. Du får gå och leta var det ska ligga nu. Jag vill inte behöva göra det själv. Sluta lägga ut det då. Hallå? Du får lägga ut det. Jag har redan förberett här nu. Nu får du lägga ut det. Bengalo. Han försöker ge allt skitjobb till mig. Plocka upp allting. Kolla lådan nu. Här är det vissa saker. Här är det trä och not root. Här är det sten och såna här amber och allting. Nu ska vi se. Vi ska snart vidare till isdelen. Vi måste bara se så vi har rätt med grejer med oss. Vi ser nu vad den här kostar att bygga. Här. Vi fick grain mill med nu. Vänta lite nu. Grinds food down to their smallest elements and removes seeds from the plants. Okej, vänta nu. Vi kan göra så att vi kan få seeds av plantor med nu. Jag använde notroot för att bygga denna jävlen, Viggen. Denna jävlen var skitdyr. Så vi måste fixa min notroot med. Typ. Det är så mycket att farma nu alltså. Det är så mycket att farma just nu. Vi måste ha plats för det här nu. Vänta, man äter den här. Det är cooking ingredient. Det är vi ska göra mat sen. Viggen? Ska du spela soloturen idag? Nej, jag har inte tid att spela för idag. Heller? Nej, det kan jag inte. Jul, jag har lite att göra. Ja, men det har väl jag med? Jag ska vara med familjen då och julbaka och grejer. Så säger du till mig hela tiden. Emily säger inte finns ben. Det är så jävla sur. Alright, lyssna nu. Nu måste vi fixa Nootroot. Vet du vad Nootroot är? Ja, det är ny källan här. Jag går ner där nu. Jag har farmat där massa, men vi behöver lite Nootroot. Vi pausar inspelningen och fixar massa Nootroot, okej? Okay? Alright, nu har vi fixat lite Nootroot. Nu ska vi se vad vi behövde för att upgrada. Vi behöver 20 Nootroot och 30 stycken granitsläb. Vi ska kolla nu. 20 Nootroot och sen granitsläb. Jag la det här borta, va? Det är granitsläb 30. 20 Nootroot. Split. Så, boom. Då levelar vi upp denna igen nu. Level 6. Nu kan vi bygga massa nya grejer. Nu ska vi se. Nu fick vi en till medborgare där. Och sen nu låste vi upp Refine production. Villagers can be asked to smelt metal, refine textiles and collect gems. Okej, nu kan vi be våra villagers göra såna saker. Nu ska vi byta jobb. Let's talk jobs. Stop working. Du går och prata med någon. Help the village. Refining jobs. Smelt metal sätter jag han på. Så. Så, vänta, pilla inte på honom. Du får fixa det. Ja, han är smelting metal, så vi ska se nu. Nu har vi låst upp massa nya grejer här, men vi ska se om vi låst upp. Vi låst upp någon sån här juicer nu med. Låst vi upp. Jag kan bygga en juicer. Not rot och plank. Vänta lite nu. Nu bygger jag en juicer med. Jag ställer den här. Det känns som att denna borde stå här. Här är en juicer och här kan man göra snow. Det är det vi ska ha mjölk till. Och slå. Alright, här kommer jag flytta grejer sen. Vi kan kolla här. Man kan göra olika slurp juices här. Och vi har allting vi behöver. Och den här snowberry-skiten är jättebra när vi ska till varma ställen. Så att vi kommer flytta saker sen. 10 minuter håller den, ja. Ja. Sådär. Nu ska vi se. Men här, vi har ju en till plats. Men, oj. Hallå, kan jag få tillbaka den? Jag ska bara ta. Få tillbaka vad? Jag hade ju den i inventory, en sån equipment. Vilken då? Den här?
Vad skulle du med den till? Den hjälper inte ändå. Nej, vi har ju den max där nere. Nej, ska jag se får nu. Mer. Jag får mer. Jag har ju tre där nere. Ja, men jag fick ju bara två av dig. Ja, men den andra skulle du spara. Okej, vänta jag lite nu. Gem cutter, rough, vänta, vi kan bygga den här med nu. Fem stycken rough amber, YouTube. Fem stycken rough amber, vänta. Sandclaw och sandshell, och det har vi här. En, har du en till sandshell eller? Vad är det? Det är de här gula skalen. Vi behöver två stycken till. Ja, kolla om du hittar. De vi jagade väl? Ja, men de har vi använt redan på massa. Jag tror att vi har använt alla. Jag tror vi har använt alla. Men jag såg ju en. Nej, en ja. Och den tog jag precis. Okej, vi måste fixa mer sådana sandshells. Vi kan inte bygga gem cutter än. Då får vi flytta tillbaka sandshells. Jag kommer flytta in dem här. Så. Vi kan ha med oss den här. Bam. Flytta tillbaka de här gemsen så länge. Ska vi dra nu och fixa mer såna här gemkartor eller? Vi kan, glöm inte att bygga nya såna här grejer med. Okay. Pickax behöver du bone och något rod och det finns nej, där. Nej, flytta dig. Här gör jag en till pickax och sen gör jag en till sån här trägrej med. Då behöver jag wooden rod. Det har vi här. Jag ska flytta alla grejer sen igen. Så där YouTube. Let's go. Vi ska se vilken som är nästa level up. Nu kan jag lägga tillbaka den här. Här behöver jag ett svärd. Vad var man för det? Mm, det har du där med. Allting finns till svärd och sånt. Nej, vad fan fanns det? Men flytta dig. Jag vill inte prata med dig. Fattar du, tror jag. Fan vad de har. Nej. Okej, nu. Nu har vi tänkt lite, nu är vi där. Jag tar med mig det här ifall jag behöver grejer. Snowberry shake. Här kan vi inte bygga någonting, här kan vi inte bygga någonting. Kan vi göra något nytt här? Nej. Kan vi göra något nytt här? Nej. Inget nytt här? Nej. Och här är den här. Ska vi så här, vänta. Jag gjorde två axlar. Ska jag gå ner och forma mer sånt? Nej, vi kan göra det off sen. Mm. Jag ska bara lägga in här marble slabs. Okej, så. All right, vi ska dra nu igen. Jag vill bara fixa så de här körs. Marble slab. Där har vi 50. Vad kostar det att bygga en sån ens? 20 notros. Vi borde bygga en till sån här katter alltså. Jag bygger en till sån här katter. Här bygger jag en till och så kör vi granit i en och marble en så får vi flytta dem sen. Så. Vänta. Det är så mycket att hålla koll på när man är ny på det här nu. Sådär. Okej, är du med nu eller? Vi ska hitta sådana här gula igen. Och sen har vi rätt mycket mer HP nu. Så där, YouTube, let's go. Där har vi den. Nu har vi uppgraderat basen jättemycket. Vad fan vad jag skulle ta med mig? Dynamit va? Så kan vi fixa det andra skiten med så låser vi upp en annan grej. Jag har två sådana. Okej, vänta. Vi måste bygga en säng bara så får vi en till invånare, Viga. Får vi en till då? Ja, jag bygger en här. Så. Jag måste snacka med henne. Nej, det är en tiger. Hur många invånare har vi nu? Ja, den är för crowded, okej. Okay. Den är för crowded. Vad är det? Det är för mycket folk. Okej, okay, nu behöver vi marble slab och notrod rod till nästa avsnitt. Vi går lite till och farmar borta i desert då, och sen så avrundar vi detta avsnittet. För nästa så kommer vi kunna bygga gemkatter och sånt fett. Vad skulle vi nu då? Hit bort, vet, och fixa såna gula. Jävla bajs, de har sketet där. Såna som går långt, va? Ja. Jag har ingen pilbåge. Jo, jag har pilbåge där. Nu kan man autorunna med samma... Pilar. Hallå, man kan autorunna på samma knapp som i fara nu. Ja. Gött.
Är klockan 16.30. Här ser jag en. Jag kastar alltid min sådana misstag alltså. Nu har jag fan ingen svärdpanna. De tar mycket upp också. Jag vet. Plocka upp den. Jag har ingen sköld nu. Ser vi något mer eller? Här är det någon som gräver. Här är någon sån här stor monster. Finns det olika sådana här stora monster, Viggen? Vet du det? Här är sånt där megastort. Är det sista bossen? 7 damage. Jag har en boss på mig, jag dödar han. Jag har en boss på mig. Nej, kom hit. Kan vi döda den här killen? Ja, alltså, kan vi det? Jag vill döda lite bossar, det är tråkigt annars. Hur mycket HP har? Oh, wow. Vi kan. Alltså, om vi har kajta han så kan vi kanske döda han. Ja, det är det jag sa igår, så drog jag halva HP. Nej, du drog inte halva HP, du ljuger. Jo, men jag har inga pilar, Kevin. Har du mycket pilar? Ja, ja. Droppa till mig då. Jag har massa pilar. Alltså, vi har ju jättemycket HP nu, så vi är klara. Droppa till mig, gå bak här och droppa. Här ligger 80. Ja, oh, akta, akta! Okej, vi kanske kan döda han. Ja, jag säger det. Hallå, hoppa bara på denna så kan vi döda han ju. Alltså, lagspärna. Skynda dig nu. Han är snart 75%. Ej, vi dödar han! Vi dödar han! Kör. Jag har tjatat dem lite i varenda video. Jag får inte göra det. Ej, kom då, kom. Ej, jag sitter fast! Kom då. Ej, vänt upp! Dog du? Min pilbåge är sönder. Nej, ta min på min kropp. Oh. Nej, vänta, du måste vara vid ansen där han healar upp. Jag kommer, jag springer. Ja, du får springa. Jag dör nu. Fast han one-hittade inte. Man kastade i stenen. Jag är aslåg. Ja, men du måste vara vid ansen där han... Alltså... Jag dog. All right. Vi kan döda. Ja, men så här, YouTube, vi sparar det till nästa avsnitt. Vill ni se oss när vi fortsätter döda den här bossen så gilla videon, kommentera mer Lego. Nu har vi levlat upp våran bas så vi kan bygga gemcutters till nästa vecka så det kommer bli asfett nu med nya vapen. Nästa avsnitt allihopa. Hej då.